in nu då. Där tror jag blir bättre gameplay, för det här är ju bättre på. Ja, du restar någon. Jag täcker dig. Där, jag fick han. Det kommer nog mer in nu sen nu snart här. Jag laddar om. Okej. Okay. Jag kan nog inte resta dig, den är för farligt. Nu kommer de här. Jag landar var som död med nu då. Rösta den där snubben. C4, skojar ni med mig? Kan du rösta med Jonas? Nej. Okej, ligg kvar där, ligg kvar där. Så är det så här bakom dem. Okej, spåna på dig nu. Upp. Jag är en annan. Åh, Ted var det med. Nej, det var inte det andra killen. Lite mer jämna odds nu. Jag springer fram mot så långt österut man kan så att de kan flanka oss därifrån. För man springer så långt österut man kan, det är där man kan komma ifrån. Nej, vänta, nu kommer de här. Jag är bakom dem. Ja, det är bra. Harassa dem bara. Det är det jag gör. Jag blev inne. Frid headshotad av jävla sniperbög. Fast jag tror han är ganska bra. Bra. Spåna på dig, Jonas. Det är fel om de vet att vi är här, så vad beror det? Ja, jag såg det. Jag såg att vi blev skjuten. Jag kollar österut nu, så jag springer in där. Jag springer upp här in i huset. De är i huset, de är i huset! Jag blev knivad, Jonas. Knivad. I huset. Jag drar om. Han springer för trappen nu. Han står i trappen. Ah, shit. Det är två stycken där inne. Resten av mig i trappen. Jag ligger i trappen. Jag dog. Jag vart där även nu. Kan vi här? Det fina är där. Det är österut genom tunneln. Ah. Öst, sydöst. Den tunneln. Kan vi springa österut och försöka flanka dem eller någonting sånt? Ja, det är min plan. Är det du som är bakom er? Ja, fast en bit bakom. Är det lagkungen också? Ja, jag har också. Okej, okay, kom igen. Spring ut här. Åh, oh, perfekt, perfekt. Kniven. Fan är de jävlarna? Vi får komma här, vi får... Ta god tid på oss. Så att vi inte missar... Är det på taket eller? Jonas. Ja, de är på taken. Ja, så är det. Ja, no, nej, de vet att vi är de döda. Fint fusk man kan ha. För det är verkligen så att vi spränger ut och sköts. Vi ser inte ens på kartan. Jag ligger där död. Tror jag restar dig. Men vad fan? Jag blir död av samma gubbe hela tiden. Wow, fuck. Får de köra RPGs också, de jävlarna? Alltså.
Är det friendly fire på den här? Ja, det är det. Åh, oh, oh, Jonas, vi flankar dem i den här tunneln. Ja. Kom igen, kom igen, kom igen. Valkyrien, var beredd på massa fiender framme. Det borde vara massvis med fiender. Nej, är alla döda? Åh, de kommer säkert i tunneln här borta. Åh, det gör de. Whoops, ja, där kommer de. Jag är bakom dig nu. Jag är väster om dig. Åh, jag sa att du dog. Magnum när jag låg ner. Kan du röst? Ja, jag låter dig spana på mig. Spana in på mig så tar vi dem sen. Spana 1-0. Här. Kom fram. Jesus, vad rökare. Granat fram. Jag kanske granat på väggen här. Fuck! Ha! Oh, fick typ 2 stycken. Bara. Inte så många. Granat fram igen, akta! Fuck. Ska jag spana på mig sen igen? Men akta, för jag står bakom pelare och precis bakom skydd, men om de så här... Kom de allihopa. 1-0. Så blir jag teamkillen. Okej, stå kvar här, stå kvar här. För här, vi står bakom ett hörn här och kan skjuta dem. Fick en. Jag tror att Jonas. Jag fick en andra sida som kom in. De här Jonas. De här. Jag kom in i kille. Jag fick en om. Har du kört teamkillen? Vi kan vinna där om inte de gör någon superpush eller någonting sånt. Vi kommer vinna där. Ja, men. Jag springer fram nu. Hur står du till den här gången här?